Hej. God morgon. Idag är det, vad är det för dag, mamma? Tisdag. Det är tisdag. Och idag ska vi åka till Mallorca. Klockan är just nu 02:51. Här är min outfit. Jeans, linne, jacka. Vad är din outfit? Tröja, jeans, strumpor. Ja. Hej då, lille Olle. Lille Lulleman. Hej då, Sigge. Och var är Stina? Stina Lina. Hej då, älskling. Så nu sitter vi i bilen. Och nu ska vi köra till... Oj, nu ramlade den här. Nu ska vi köra till Danmark. Till Kastrup. Nu är vi på Kastrup. Bilen är parkerad. Och nu har vi precis druckit kaffe. Och ätit en liten macka. Och vi är väldigt hungriga. Kaffe. Men Tora, hon tog med sig sin macka i väskan. Nu är vi i taxin. Vi sitter alla på varsitt säte. Så nu ska vi åka mot hotellet. Så nu har vi en... Jo, vi har checkat in på hotellet, men vi har inte fått vårt rum. Så vi fick ställa våra väskor ett annat rum. Jag har i alla fall bytt om till bikini, så vi ska gå ner till stranden. Och sen så är det lunch klockan 1. Fin båt, så jag hoppar båtar och så. Nu har vi slått oss ner. Jag ska känna på vattnet. Oh, fy fan vad kallt det var. Nu så ligger vi på stranden. Och solar. Jag har bara sett pack. Vi är jättehungriga, så vi ska nog gå och handla någonting och äta snart. Här bak är stranden. Nu har jag varit och köpt lite mat. Och lite dricka. Nu är vi på väg till hotellet igen. Vi ska äta lunch. Här är hotellrummet. Här är den stora sängen. En liten billa. Här är en liten säng. Sen, var var toaletten? Kläster av, en stav. Här är toaletten. Jag har en lampa. Här är lite så skit. Och sen är balkongen här. Här är tre stolar. Vad är snällt. Och här är vår utsikt. Över poolen. Trevligt. Så man inte grannen. Nu har vi lagt in allt på rummet. Vi ska gå och äta lunch. Vad tycker vi om buffén? Skitdålig. Ja. Här är typ ingenting. Så, nu är vi tillbaka från stranden. Jag ska ta lugnt, dopa. De andra ska ut och gå. Nu har jag sminkat färdigt mig, jag har duschat. Känner mig fräschare. Och lite mer piggare än vad jag gjorde innan faktiskt. Jag på mig denna tröjan nu för att vara moda. Det är faktiskt mammas idag för den är för liten. Också den här svarta kjolen. Och mammas skor. Detta hotellet är inte jättefint. Maten är inte jättebra. Men det går. Nu dricker vi en drink. Som heter... Vad heter den? Kula på stranden! Vad sa du? Kula på stranden! Nu ska vi köpa en hatt. Vad har katter i nu? Ja, det är där ni tittar. Jag ser om här katter. Nu har jag inga katter. Nu är vi tillbaks på hotellet. Men ja, vi ska inte göra mer. Vi ska sova nu.
för att vi har inte sovit någonting. Och så hoppas jag att ni har tyckt om dag 1 av Mallorca-vloggarna. Och så ses vi imorgon. Hej då!